Eksjö ligger i norra Jönköpings län. Nybro ligger i södra Kalmar län. Att köra från Eksjö till Nybro tar en timme och 48 minuter. Färden går längs riksväg 32 och 31. Vägavståndet är 135 kilometer. Det går att åka tåg hela vägen från Eksjö till Nybro även om det är omständigt. Tågresan innebär byten i Nässjö och Alvesta. Den första delen av tågresan går med Krösatågets rälsbuss från Eksjö till Nässjö. I Nässjö byter man till snabbtåget mot Alvesta. Efter bytet i Alvesta åker man till Nybro med regionaltåget Göteborg-Kalmar. ...11023 invånare bor i Eksjö tätort. Eksjös anrika stadshotell har sin grund i rådhuset som upprättades 1862. Stora hotellet på Mellangatan, byggt i Art Deco-stil. Fastigheten uppfördes 1935 och inhyste vid tidpunkten ett hotell, ett stadshus och även en bank. Byggnaden inrymde då mötesal och kontor för Nybro stads förvaltningar. Hotellet, som vid invigningen 1935, hyste två stora takterrasser, skedde från fastighetens tak under stort pompa och ståt. Det var en strålande sommardag och flaggorna vajade i sommarvinden. Invigningen förrättades av statsrådet Schlüter, chef för justitiedepartementet. Cirka 200 inbjudna gäster hade samlats på takterrassen. De fick höra när Pukebergs musikkår klämde i med Kungliga flottans paradmarsch. Idag inryms kommunens förvaltning i en större kontorsbyggnad intill det gamla stadshuset. 13 583 invånare bor i Nybro tätort. Nybro växte fram som ett slags rastplats för resande längs den gamla landsvägen Växjö-Kalmar. Under 1800-talet anlades skarveri, spinneri och väveri här. Samhället växte med tiden, vilket ledde till att Nybro fick köpingsrättigheter 1865. Precis som stora delar av världen drabbades orten av 1930-talets depressioner, främst med bostad och arbetsmarknadsproblem. Idag finns det cirka 2600 jobb i de små företagen i Nybro kommun, företag som tillsammans med alla anställda bidrar med 219 miljoner kronor till kommunens skatteintäkter. Eksjö har gamla traditioner inom handel, rättskipning och utbildning. Redan i början av 1400-talet fick Eksjö stadsrättigheter. I Eksjö gick vägen mellan biskopssätena Linköping i norr och Växjö och Kalmar i söder, samman med vägen från Västergötland mot Östersjökusten. Platsen blev en naturlig samlingsplats för handel och tingsförrättningar. Eksjö stad fick sina stadsrättigheter år 1403 av Erik av Pommern. Det medeltida Eksjö låg cirka 500 meter sydväst om den nuvarande stadskärnan. Den gamla trästaden ligger norr om kyrkan vid Stora torget. Eksjö kyrka i nyklassisk stil uppfördes åren 1887-89 efter att den gamla kyrkan på samma plats hade rivits. Nybro kyrka invigdes 1934, det vill säga 45 år efter att Eksjö kyrka stod klar. Nybro kyrka är byggd i mörk tegel. Arkitekturen är blandstil av nyklassicism, jugend och funktionalism.
Stationshuset Eksjö är från 1897, även om Eksjö fick järnväg redan 1873 då trafiken kom igång mellan Nässjö och Eksjö. År 1939 var järnvägsnätet som störst i Sverige. Då gick det att åka tåg från Eksjö till Oskarshamn och Österbymo. Idag trafikeras Eksjö järnvägsstation endast av enstaka turer med rälsbussar till Nässjö. Järnvägsstationen i Nybro öppnades 1874. Nybro trafikeras av SJ regionaltåg, Krösatåg och Öresundståg. Från Nybro finns direkt förbindelser till Göteborg, Kalmar och Malmö. Centrala Nybro är en idyllisk småstad med gamla hus, byggda i så kallad jugendstil. Även centrala Eksjö är en idyllisk småstad med gamla byggnader, fast här är husen mestadels byggda i trä. År 1856 ödelade en brand så gott som hela staden söder om kyrkan. När stadsdelen byggdes upp igen så fick gatorna breda trottoarer och husen stod mindre tätt. Konstverket Glas i centrum på Stadshusplan invigdes 1968. Konstverket består av en evighetsslinga i smidetäkt med bladguld och glasblåsarpipor med glober i övre änden. Glas i centrum, som också kallas evighetsslingan, har blivit en symbol för Nybro stad. Liljas arena är en ishall belägen på Grönvägen 41 i södra Nybro. Hallen invigdes 1963 under namnet Victoriahallen och var då Sveriges fjärde första ishall. 2016 bytte ishallen namn till Liljas arena efter att bilfirman Liljas hade köpt namnrättigheterna till Victoriahallen. Arenan är hemmaarena för hockeylaget Nybro Vikings och har en publikkapacitet på 2380 personer. Olsbergs arena ligger i östra Eksjö. Här finns möjlighet att ta emot publika arrangemang för 1300 åskådare. Arenan används både för sport, nöjes och kulturarrangemang. I vattenledningsparken, alldeles intill arenan, reser sig Eksjös gamla vattentorn som är 38 meter högt. Tornet är uppfört år 1897 i nationalromantisk stil med fasad i röd granit och tegel. Det nya vattentornet togs i bruk 1970. Det ligger på toppen av Kaffekullen en kilometer öster om det gamla vattentornet. Vattentornet i Nybro ligger in till korsningen Algatan-Dalgårdsgatan. Vattentornet är byggt 1937. Procent av befolkningen i Nybro kommun i åldrarna 15 till 24 år är män. Här är det vanligare att tjejen har en pojkvän än att killen har en flickvän.